Det är ofta användbart att kunna anpassa en formel till givna data. Oavsett om man har gjort egna mätningar eller läser av från en tabell eller ett diagram så kan en formel möjliggöra beräkning av värden som annars inte finns med. Så jag ska visa hur vi anpassar en andragradsfunktion till givna data. Men först vill jag påminna om hur vi gjorde med en rät linje. En rät linje har två konstanter, k och m. Och för att bestämma dem så får vi använda k är lika med delta y genom delta x. Och i det här fallet får vi att k blir minus 2. Och om vi väljer ytterligare en punkt på linjen kan vi stoppa in den i räta linjens ekvation och lösa ut m. Så den här linjen den har formeln y lika med minus 2x plus 8. Men det fanns ett till sätt att bestämma räta linjens ekvation. Det var om vi väljer två punkter på linjen, till exempel 0, 8 här och 2, 4 här. Stoppar vi in de två punkterna i räta linjens ekvation, då får vi två ekvationer som alltså är ett ekvationssystem. Den har i det här fallet lösningen k är minus 2 och m är 8. Så det är samma formel som här ovanför. Vi kan göra något liknande när det gäller andragradsfunktioner. Men där kommer vi ha tre konstanter som vi måste bestämma. A, B och C. Så om vi gör på samma sätt som vi nyss gjorde, då får vi välja tre punkter på grafen. Stoppa in koordinaterna i andragradsfunktionen. Och sen lösa ett ekvationssystem som då har tre obekanta, A, B och C. Så man väljer de här tre punkterna, stoppar in i andragradsfunktionen. Då kommer vi få det här ekvationssystemet. Den har lösningen 1, minus 8 och 12. Så vi kan bilda vår andragradsfunktion. Det är inte särskilt svårt, men det är lite omständigt. Eftersom det är många steg att lösa ett sånt här ekvationssystem. Och därför vill jag visa en annan metod. Och det är inte en nödvändighet eftersom vi kan alltid ställa upp ett ekvationssystem. Men den andra metoden är mycket enklare att göra och det är mindre risk att det blir fel. Den går ut på att vi ska läsa av nollställena till vår graf. I det här fallet 2 och 6. Och helt enkelt skriva upp uttryck som är 0 när x är 2 respektive 6. Till exempel de här. X minus 2 är 0 när x är 2 och x minus 6 är 0 när x är 6. Om vi nu vill ha ett uttryck som är 0 för båda de här värdena, då kan vi ju multiplicera ihop de här två. Här har vi ett uttryck som om vi förenklar blir ett andragradsuttryck. Och det är möjligt att det här är formeln till den här grafen. Det här uttrycket, vi sätter den lika med y, kanske är formeln till den här grafen. Men problemet är att det finns många uttryck som har samma nollställen, 2 och 6. Vi kan multiplicera det här uttrycket med vilket tal som helst. Och det uttrycket vi får har samma nollställen. Så frågan är, vad ska k vara för att vi ska få vår heldragna graf här och inte någon av de andra? Det kan vi ta reda på om vi läser av koordinaterna till någon punkt på vår heldragna graf. Till exempel när x är 4 så är y minus 4. Om vi stoppar in det i det här uttrycket, då får vi den ekvation som jag har här. När x är 4 så är y minus 4. Och läser vi ut k, då blir k lika med 1. Och vi kan skriva upp formen för vår andragradsfunktion. Och förenklar vi uttrycket så får vi det här. Samma som tidigare. X upp till 2 minus 8, x plus 12. Det här är ganska mycket lättare än att lösa ett ekvationssystem med tre obekanta. Men det känns kanske också lite abstrakt, för det är nytt. Så jag tänker göra två exempel och se om ni är med på galoppen. Så om vi tittar på första exemplet här, en ny andragradsfunktion som vi vill ange formeln till. Hur börjar vi? Jo, vi påminner oss om att funktionen ska skrivas på det här sättet. För att göra det måste vi läsa av nollställena x1 och x2, skriva upp de här två faktorerna och sedan bestämma k. Så nollställena är minus 1 och 2.
Det ger oss faktorerna x plus 1 gånger x minus 1 minus 2. För att bestämma k så skriver vi upp vår funktion. Så får vi läsa av en punkt på den här grafen. Till exempel punkten 1, 6. Om vi nu stoppar in x-värdet 1 och y-värdet 6 i den här funktionen får vi den här ekvationen. Läser den och får k lika med minus 3. Och där har vi det. Vi skriver upp vår funktion, förenklar och den blir minus 3x kvadrat plus 3x plus 6. Och skriver man in den på grafräknaren eller i GeoGebra eller något annat digitalt hjälpmedel så kommer man se att den stämmer perfekt överens med den här grafen. Och sista exemplet, den ser lite lurigare ut för när vi tittar noga där ser vi att den här grafen, den har inte två nollställen. Den har bara ett nollställe. Men vi kan göra som tidigare. Vi kan skriva upp ett uttryck som är 0 när x är 5. Men eftersom vi inte vill bara ha en linjär funktion utan det måste bli en andragradsfunktion, då måste vi använda liksom båda nollställen trots att det är samma. Och då blir alltså faktorerna samma, x minus 5 båda två. Och sen går vi vidare som tidigare. Vi tar det här gånger k och så får vi bestämma ett k-värde. I det här fallet väljer jag punkten x är 3, då är y minus 4. Stoppar in i den här funktionen och får den här ekvationen. Och vid lösning ger den k lika med minus 1. Och igen, vi är klara. Vi har vår andragradsfunktion. Vi kan förenkla den och skriva y lika med minus 6 kvadrat plus 10x minus 25. Så den här metoden är ganska enkel när funktionen har ett eller två nollställen. Och har den inte det, ja då får vi ställa upp ett ekvationssystem. Så, sammanfattningsvis. Vill vi bestämma formen till en andragradsfunktion så kan vi antingen ställa upp ett ekvationssystem eller så kan vi läsa av nollställena och bilda formen till vår andragradsfunktion på det här sättet. Vilken metod ni använder är upp till er och upp till situationen ni ställs inför. Men kom ihåg att ju fler sätt ni har att lösa en uppgift på, ju mer metoder ni övar och nöter in, desto lättare kommer ni att ha att lösa de riktigt svåra uppgifterna. Så, lycka till!